ska tappa rytmen i passgång och hitta trav istället. Ja, då gör vi ett nytt försök, Göran. Vad var orsak till omstarten? Marcus Niklasson för tidigt över startlinjen med 15 Dallas. Jennifer, vad tror du? Han har ju sett så fin ut i de senaste starterna, French Quick. Vad betyder barfotabalansen? Ökar den risken för att det blir felaktig gångart och passgång? Ja, det är mycket möjligt att göra det. De blir ju lättare i balansen och där är de lättare till passgång och galopp. Försök nummer två i Fåväg, sjunde avdelningen av Joakim Löfgren. Rickar starten väl med sexen Könbrunn som bara på några steg är i täten. Galopp för ett French Quick, galopp för sju Anarn Face, galopp för tre Alsterups Tore. Tre galoppörer samtidigt som Könbrunn har kommit i ledning för två 2470E. 15 Dallas, kvick öppning från 20 meters tillägg, finns som etta i andra spår. Galoppen även för 10, Enki de Vandell, då som två i andra spår, nummer 8 Forest Hoodline. 4 på innen, 9 Faber Fora. Chabido DK återfinns som 4 från slutet i klungan, placerat som 4 i andra spår. Högre tätt med 6 Schönbrunn som kommer upp till den första mellantiden. Halvvarvet öppnas efter 18 och 8. Intressant då att se Schönbrunn som samtidigt inte har levt upp till förväntningarna i de tre första starterna i Joakim Löfgrens stall. Det har ju lyftvis ett fall framåt i den senaste starten när han var fastlåst från tre till inne. Chabi Eko, Alkem Kar som fjärde i andra spår för Sten Hjul har släppt någon längd till framförvarande 14 Quiet i Wood. Och i andra spår 8 får det tungt där och 15 Dallas tvingas göra jobbet som etta i andra spår. Upp och känner på ledande 6 Schönbrunn till och med. Varvet efter 16,8 och Marcus Niklasson tänker försöka kuppa sig till täten. Kan han komma dit? Tveksamt. Lövgren är med på noterna. 6 Schönbrunn har fångat upp 15 Dallas som har offrat rejält med krafter och inte fått ut så mycket av det. Kan bli bara ben på såväl 6 Schönbrunn som 15 Dallas. Chabi DK släpar i klungan och har alltjämt någon längre fram till framförvarande 14 Quiet i Wood. Ute då på sista bortre långsidan, 6 Schönbrunn med 15 Dallas på utsidan. 1500 meter efter en 14,6. Bakom det är de 2, 24-7 DE, sedan från 2 i andra spår 8 Forest Tumlar. Då kommer Chabi DK som har fått hjälp med tempot och nu på gång i tredje spåret. 13 Chabido DK på gång i tredje spåret framme som femte sjätte. Det går ganska så fint för 13 Chabido DK genom slutkurvan och är strax på väg att få kontakt med tätunom. 6 Schönbrunn leder med 15 Dallas på utsidan, galopp för 12 Maple Hills är 2. 15 Dallas, heroiske, har kommit ner på ledande 6 Schönbrunn. Nu kommer 13 Chabido DK. Avgör gentemot 15 Dallas på kan 14 Quiet Ewood. Övertag för 13 Chabi Eko och Sten Hjule vinner. Chabi Eko starkast till slut. Det blev ett sevärt lopp. Ja. Marcus Niklasson gjorde en riktig... Han försökte kuppa sig till ledningen där mitt i loppet, men de fick betala för det. Han körde fräckt och föll på eget grepp. Ja, så kan man säga. Och Chabi Eko blev såklart väldigt glad först och främst att det var många som galopperade bort sig. Han hamnade rätt bra till direkt. Och sen att det blev den här tempoökningen alldeles för tidigt, det tackade han och tog emot för såklart. Och ja, då blev